Lux Minipeak XL Pro. Det brinner väl kamin. Ja. När det är kalla nätter och sådär, så är det väldigt skönt att ha värme igång. Som ni ser. Ja. Och här finns det plats för att sova, och man kan vara 2 stycken om man vill. Men det blir väldigt trångt. Och ja, jag gillar det här. Det jag skulle vilja helst ha, det vore att tältpinnarna var lika många som fästpunkterna på det här tältet. Och så att plastkrokarna var någonting annat som man kunde fästa in i tältet. För det tillkommer ett innetält också. Så det är vad jag tycker är gott. Ha det!